Jävla kul. Skitroligt det. Det var ju askul. Kolla, så har den sett ut den gång i tiden. Den var lite smashad. Ja, god morgon. God morgon, god morgon. Vem har vi med oss här? Hampus heter jag. Och du är rätt så känd för en röd BMW som står här bakom. Känd och känd vet jag inte, men det är ja, väl... Men du blickar lite så. Ja, men det är väl en del som känner igen den sådär på stan och på TikTok och på Elmia. Så precis, på TikTok har det gått lite bra. Ja, ja, men det är några klipp som har fått några hundratusen så det... Och hör ni att vi är lite så här grötiga, både i rösten och huvudet, så är det för klockan är 9 på morgonen. Och ja, det är alltid hårt på gatubilar, även fast man inte dricker så blir man ändå, man känner sig ändå bakfull typ. Mycket när man intryck. Vaknar. Ja, precis. Och mycket däckrök. Ja. Mm. Jaha, det kan inte alla som vet riktigt liksom storyn på den här bilen egentligen. För att det gick ju lite dåligt ett tag. Ja, jo men vi står ju här framför Parisen och precis efter Parisen på Bimmers 2021, så det var ju där när det var i augusti på grund av corona. Mm. Då överstyrde bilen lite och sen så hann jag inte rädda det riktigt, så jag snurrade runt 180 grader ungefär. Och sen när jag slog i väggen då, så snurrade jag ytterligare 180 grader, så att i stort sett hela bilen var ju skräp runt om liksom. Så att, Och det jobbiga när man kör banan, det är att man har inte riktigt några försäkringar som täcker och sånt. Det finns ju att teckna, men ung och dum så tänkte man ju att jag kommer ju aldrig krocka. Nej, liksom, och man var för snål för det. Ja. Nu i efterhand hade det ju varit ätit. Men, ja, det hade det. Men hade de tagit hela smällen då? Eller hur funkar det? Eller? Ja, hade jag tecknat den på en självrisk för 35 000 så hade det täckt allting. 35 000, det är mycket. För att ha lite kul liksom. Ja. Det känns lite väl. Det kostar ju redan liksom att köra. Ja, verkligen. Ja. Ja, och då, vad kände du då liksom? För antingen får man, alltså det, jag kan tänka mig det är rätt mycket som snurrar i huvudet där och då. Ja, herregud, alltså det första man tänkte var ju bara liksom att, helvete, jag kommer aldrig få köra den här bilen igen. Den kommer liksom åka på skroten, men sen när jag kommer ihåg min första tanke när jag gick ur bilen och såg bilen. För allting blir lite suddigt även om det inte var någon sån allvarlig olycka. Ja, det är klart, liksom. Chocken liksom. Ja, exakt. Ja. Man var ju fylld med adrenalin. Men... Ja, för fan. Så det första jag tänkte när jag bara såg bilen, liksom, den stod ju helt snett för hela hjulupphängningen lossnade och rambenet var helt knäckt. Så då tänkte jag bara, fan, jag vill inte ha en silver sån här, så jag vill ha en röd. Så jag tänkte, jag vill inte flytta över delarna, jag måste laga den. Så tanken var väl redan från början då, att laga den liksom. Det var det. Men hur, alltså, vad börjar man med? Eller liksom, har du gjort något liknande innan? Nej, alltså jag har alltid läst teoretiska ämnen i skolan. Ah, okay. Jag läser bara matte och sånt här liksom, så det här var helt nytt för mig. Och jag hade bara renoverat bromsarna på en S60 innan liksom. Oj. Och typ renoverat lite grejer på min E36 jag hade. Självlärd då liksom? Ja, helt självlärd och fått hjälp av lite kompisar med så här och svetsa och det, men... Så jag visste ju ingenting om det här. Och jag tänkte bara liksom att... Jag visste ju för det första inte riktigt hur bilen var krockad. Jag såg den bara från en vinkel innan vi hoppade in i ambulansen. Mm. Och så sa min kollega då, som också har en M3, att, lite på skoj, att men det där slår ut med hammaren. Så då blev man ju glad och tänkte man men det är väl bara att rikta lite. Ja, precis. Men när jag fick hem den så var den ju verkligen skrot. Så vi kan ju klippa in bilder om ni vill. Ja, så, det gör vi. Så att nej, som tur är så kände min kollega då en plåtslagare, så vi fick hjälp med lite mätverktyg, så började vi kolla ungefär hur allting stämde med fjäderbenston och sådär. Men det var inte så mycket som stämde tyvärr. Det var mycket riktad då alltså. Ja. Så, men motor och sånt klarade sig. Ja, faktiskt. Det var bara oljekylan och vanliga glykol- eller vattenkylan då, som gick. Så att annars så, ja, det var mer skönt. Än så var det inte motormässigt. Det är ju skönt. Mm. Men liksom, vad var det största då, det jobbigaste? Alltså det absolut jobbigaste med allting det här egentligen, det var att så fort det var fint väder, då såg man bara en ihopknycklad plåtburk liksom i garaget. Ja, det kan jag tänka mig. Och sen, jag fick vara tvungen att sälja min E36 liksom. Jag hade jobbat oändliga timmar på för att lära mig. Den fick jag sälja bara för att ha råd med endast bakskärmen liksom. Ja, så att, Men vad var det som var svårast då på bilen när du eftersmällde liksom? Det var egentligen inte så mycket saker som var svårt, men det tog ju liksom tid och det var ju samtidigt roligt att lära sig. Mm. Så jag skulle säga att de flesta hade nog klarat det, sen beror det ju självklart på hur lång tid man får. Alltså, hade en plåtslagare gjort det här hade de ju kunnat göra det på en vecka. Ja, men jag gjorde det kanske på 3 månader sammanlagt. Det gick ändå så snabbt alltså. Ja, alltså själva plåtjobbet om man säger så. Ja, det är fan imponerande.
Inredning och sånt, eller allting sånt var liksom fine? Nej, eller? Men airbagsen gick ju alla på denna sidan. Ah, okay. Och sen spräckte jag rutan med hjälmen då, mm-hmm. när jag slog emot. Så mm. det var, låg ju glas och kaos och det var ju lite revor överallt. Men, ja. Det är faktiskt originaldörrsidan, så jag lyckades ställa dem rätt bra ändå. Ja, det är ju grymt. Ja. Jaha, och den här livrorin då? Har du haft det, liksom, har det varit en tanke innan att du vill ha Blixten McQueen, eller var kommer det ifrån liksom? Jag vet inte, jag var typ 3 år tror jag när filmen släpptes. Ja. Jag och farsan kollade på den typ en gång i veckan. Så det har alltid varit en bra film man gillar liksom. Och sen... sen jag har ju snott idén såklart, det är ju folk som har gjort det här innan och då var det ju Fälkan, han som är ja vad ska man säga mediakille på Königsegg nu. Amen. Han har jag ju följt sen liksom hans moppetid. Mm. Och jag kommer ihåg att han gjorde ett sånt coolt klipp när de hade fått en GT3 så här då inför barndagen. Ja just det, så det har jag sett. Jag tror SVK filmade det där med något sånt. Ja, så att ända sen dess har jag tyckt att det var en rolig idé liksom att göra det på en gatbil och jag har också velat göra det. Mm. Och sen i år så slog tanken med att fan det är tråkigt att ha en helröd bil, den blir lite plain liksom även om det är stiligen. Och då tänkte jag inför denna säsongen vill jag göra någonting. Mm. Och sen när jag hade kollat ett tag så insåg jag bara att jag måste göra det liksom. En gång kan man ju testa att göra. Ja för fan, det går ju slita loss liksom. Ja verkligen. Ja. Vad säger folk om Liverin? Ja det är jätteuppskattat alltså. Ja. Bilen sprider mycket glädje hemma i stan och när jag bor. Alltså det är... Folk stannar med överallt och folk kommer förbi huset när man står ute på uppfarten och vill fota den liksom. Mm. Så det är... kan vara lite lättare när man blir stoppad av polisen med. Ja. För det här, folk blir liksom glada när man ser. Ja, men det är de flesta poliserna säger att det här är den coolaste bilen jag har stannat denna månaden. Så... Ja, men det är ju bra. Ja. Det är lite smart tänkt där du är. Ja, men det är roligt. För du blir ju faktiskt stoppad av polisen för ett tag. Ja, förra veckan blev jag stannad 5 gånger. Så det... Ja, 5 gånger? Mm. Ja, oh, jäklar. Men vad säger de då? Eller vad... Alltså det är först och främst så de reagerar ju mycket på buren och ögonen i framrutan och sådär. Men alltså allting är ju reggat så det är lugnt så. Fan vad skönt att bara visa upp pappret. Bara så. Vad blir det? Blir de snopna då när de ser pappret? Eller de... Nej, de tycker de flesta ger en bara beröm. Men de tycker det är bra att man har tagit tag i det och gjort ordentligt så som det ska vara liksom. Och även för min del, jag orkar inte plocka ur en bur. Nej, för fan, det är skitjobbigt. Nu är den liksom svetsad i golvet, så det går ju inte när man ska bässa och sådär. Nej, så det är bara skönt att allting funkar. För mitt enda mål med den här bilen har varit att jag ska behöva göra allting en gång. Sen ska det bara vara att köra sen och serva. Liksom. Ja. Bromsar, däck, olja varje år, sen är det bara att köra. Ja, det är ju fan guld om man kan göra det. Ja. Men motor då? Motorn är helt original. Den är helt original? Samma sak där, jag vill att bilen ska funka, att den ska hålla liksom. Mm. Så det har alltid varit så att jag låter det vara så. Men du har A-gussystem honom va? Eller? Ja, det sitter ett supersprint race på den, ett helt system. Då, så det... Och vad är planerna framåt då? Eller liksom, har du någonting mer du vill göra på bilen? Eller? Ja, men egentligen, jag har ju en jättestor vinge liggande till den hemma som säkert några har sett på TikTok. Och den vill jag ju såklart använda för den ligger ju bara skräp annars. Ja. Och jag fick med den på köpet när jag köpte alla de här delarna till... Så jag skulle behöva en riktig front för att bilen blir för understyrd. Blir för mycket downforce där bak. Så en riktig splitter och kanske några kanards för att få ner bilen lite fram. Mm. Och det är väl typ det. Annars så jag skulle såklart vilja ha stora bromsar. Inte för att jag behöver det men för att jag tycker det är snyggt. Fylla ut lite. Ja. Mm. Men samma sak där, det är en pengarfråga. Ja, och, så är det. Sen finns det fler saker man vill lägga pengar på. Ja, det finns lite väl mycket man vill lägga pengar på. Men om någon skulle komma och säga liksom, men du får 650 000 för bilen. Nej, det hade inte gått ihop sig. Det går inte. Alltså, nej, jag har lagt över miljonen på den här så det går liksom inte. Den är inte till salu. Nej, visst skulle någon ge mig ett bud på 2 miljoner. Det är klart jag släpper den, men nej, den har för högt affektionsvärde för mig. Ja, det förstår jag. Det tycker jag inte du ska göra heller. Nej, men... Nej. Jaha, planerna på gatorbilen då? För vi står ju faktiskt på gatorbil idag. Ja, precis. Vi står här i showgården. Så att, tanken är väl bara att ha kul med lite folk man känner. Kolla på mycket drifting och sen åka parader med 19. Mm. Du ska inte ut och köra då? Nej, inte här. Inte här? Nej. Nu måste jag spara däcken till lite körningar. Jag har inbokat det redan senare i sommar. Så... Vad blir nästa körning då? Det är faktiskt på Emmaboda-strippen nära där jag bor. Mm-hmm. Så det är Superstage ska vi köra. Så... Mm. Jag har inte varit på Emmaboda på flera år. Jaså? Jag bodde ju när jag är i Skåne innan i Kvarnstad. Och då var man rätt ofta på Emmaboda. Ja, men det är roligt. Men nu är det lite längre att köra. Och så, det har inte blivit att man har varit där bara. Ni har ju närmare hit i alla fall. Ja, jo det har vi. Så det kan bli att vi får köra till Emmaboda då. Ja, men det tycker jag. Filmarna du kör lite. Det är roligt att köra. Ja. Ja, då får du lycka till och plocka hem mycket priser. Och så ses vi kanske på Emmaboda. Ja, men det gör vi. Tack så mycket. Tack själv.
Och det är gött eller? Som vi själva är också som människor. Mm. Man ska bygga en bil som speglar sig själv. Ja, men så får det ju faktiskt vara.